30 sekunder. Ja, då är vi uppe vid starten på Knivstas GP-lopp i Ar. Den 23 april och det är 80-talet cyklister samlade här uppe för att dra iväg på varvbanan. Sekunder. 1,5 kilometer ska de köra 10. Under en timme och sista varvet avgör. Och det blir ett snabbt lopp för vi har celebert besök från Uppsala Firefighters, några stycken. Och naturligtvis massa andra duktiga cyklister som ska dra iväg här. Och pipen ni hörde var från alla chippen som drog över här. Och tävlingsledningen har full koll. Hej Lennart, känns det bra? Ja, än så länge. Ja. Hur många anmälda har det varit? 65. 65, det är väl bra. Det är bra. Ja. Förväntar oss ett snabbt lopp här. Snabbt lopp, många proffsåkare. Ja, kul.